Molins har kommit hem till Malmö FF. På onsdagen tränar han med laget. Det känns bra. Naturligtvis en bra spelare generellt och sen dessutom att han har varit här tidigare och varit framgångsrik dessutom, så känns jättebra. Känns bra. Det är riktigt kul att köra igång här nu och få visa vad man kan göra här på hemmaplan. Hur känns din form? Min form känns bra. Det finns alltid lite att förbättra i och med att jag inte spelat match på en månad nu drygt sen spelar senaste träningsmatchen. Men det känns bra och kommer bli bättre och bättre så småningom. Men jag är självsäker, det är lugnt. Jag känner att jag var tvungen att komma bort och Malmö var perfekt. Ångrar du att du tog steget just dit? Nej, för att hade inte jag skadat korsbandet så hade jag spelat. Och det vet jag om att jag spelat, för den tränare jag hade när jag kom dit, han tyckte om mig väldigt mycket. Han var väldigt, väldigt positiv första veckan när han spelade lite grann då. Sen rök korsbandet, hela säsongen gick, fick spela slutet av säsongen där. 6 matcher. Fick vara med på planen när vi vann titeln där nere, som känner mig delaktig. Tackar den tränaren som är nu i FCK. Oerhört mycket för det, för den chansen när jag kom tillbaka. Gick till semester och bytte tränare. Sen var det helt annan historia liksom. Och jag orkar faktiskt inte älta allt som har hänt, utan nu är det nystart.